27. 27. 27. U hotelu. Dolazak. På hotellet. Ankomst. På hotellet. Ankomst. Imate li slobodnu sobu? Har ni ett ledigt rum? Har ni ett ledigt rum? Reservirao, reservirala sam sobu. Jag har reserverat ett rum. Jag har reserverat ett rum. Moje ime je Miller. Mitt namn är Müller. Mitt namn är Müller. Trebam jednokrevetnu sobu. Jag behöver ett enkelrum. Jag behöver ett enkelrum. Trebam dvokrevetnu sobu. Jag behöver ett dubbelrum. Jag behöver ett dubbelrum. Koliko košta soba za jednu noć? Hur mycket kostar rummet för en natt? Hur mycket kostar rummet för en natt? Htjela bih sobu s kupaonicom. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Jag skulle vilja ha ett rum med badrum. Htjela bih sobu s tušem. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Jag skulle vilja ha ett rum med dusch. Mogu li vidjeti sobu? Kan jag få titta på rummet? Kan jag få titta på rummet? Ima li ovdje garaža? Finns ett garage här? Finns ett garage här? Ima li ovdje sef? Finns det ett kassaskåp här? Finns det ett kassaskåp här? Ima li ovdje fax? Finns det fax här? Finns det fax här? Dobro. Uzet ću sobu. Bra. Jag tar rummet. Bra. Jag tar rummet. Ovdje su ključevi. Här är nycklarna. Här är nycklarna. Ovdje je moja prtljaga. Här är mitt bagage. Här är mitt bagage. U koliko sati je doručak? Vilken tid blir det frukost? Vilken tid blir det frukost? U koliko sati je ručak? Vilken tid blir det lunch? Vilken tid blir det lunch? U koliko sati je večera? Vilken tid blir det middag? Vilken tid blir det middag?